What the fuck? Evita. Stå still. Kan inte. Vad det kommer så där. Jag kan skjuta. Weakness in 10. Du måste. Kan du inte skjuta? Ja, men det är lite svårt att skjuta när man smäller. Vad fan säger du? Det är dåligt. Kan du inte ens... Inte stanna. Alltså, kan du inte ens mellanslag? Jo, men då kan jag inte skjuta. Och han glider ju baklänges. Jag ska, måste till en sån där kamikaze-gubbe. Han kommer här. Ja. Ja. Vad hände? Stanna! Flawless game. Nu ligger jag fortfarande. Här kan jag ligga. He's not close here. Jag hör dem, men jag ser dem inte. Jag skjuter dem. Ja, jag vet. Ska du äta eller? Ja, AMG kille. Well, rip. Ja, bis. Nice. Jag ska försöka ta mig in i det här lite. Coming. Jag ser inte vart jag åker. Du vet inte bugga någonting. Jo. Ja. Åker jag rätt nu? Ja, ja, det är okej. Nej, det gör jag inte. Fuck. Jag ska gissa. Ja. Testa kuta. Jag testar. Det är så att jag kan se då. Jag ligger nu. Ser du? Vad ska jag? Ja, dit. Lyssligt misstänkt. Är du klar nu? Ja. Jag åker, går jag äta.